flickor man vill ha. Hon är 16 år idag. Vad händer nu? Vad ska hon bli? Nu i skolan ska hon vara fri. En sista sommar fylld av vet och behag. Hon är 16 år idag. Fyllda sex, då var hon pappas flicka. När hon sen blev 12, då hänger hjärtan ticka. Nu är hon 16, har det sötaste som finns. Nu ska hon hyllas, dagen förgyllas. Rosorna för henne blomma. Och så är det kväll, hon går till sängs. Hon tar god natt av alla tankarna som tänks. En dag som denna ska hon minnas med behag. Hon är 16 år idag. Idag det sker, hon fyller år. Hon är så lycklig för sin nya vår. Som tänks. En dag som den.